Hej och god förmiddag. Varmt välkommen till DI Nyheter. Stockholmsbörsen handlas nu upp för andra dagen i rad efter gårdagens amerikanska räntebesked. Både breda och storbolagsindex är upp runt 1 Bland dagens rapporterande bolag så backar både gruvbolaget Lundin Mining och fordonskoncernen Traton på sina rapporter. Ja, den amerikanska centralbanken Fed höjer som väntat styrräntan med 0,75 procentenheter till intervallet 1,25-2,5 till procent. I mitten av förra, veckan, förlåt, förra månaden så höjde Fed räntan lika mycket. och Det var då den största enskilda höjningen sedan 1994. Och I början av maj så höjdes styrräntan med 0,5 procentenheter. De kommande månaderna vi att att inflationen med till 2 We anticipate that ongoing increases in the target range for the federal funds rate will be appropriate. The pace of those increases will continue to depend on the incoming data and evolving outlook for the economy. Today's increase is the in the target range is the second 75 basis point increase in as many meetings. While another unusually large increase could be appropriate at our next meeting, that is a decision that will depend on the data we get between now and then. <clears throat> We will continue to make our decisions meeting by meeting and, communicating, and communicate our the thinking as clearly as possible. As the stance of monetary policy tightens further, it likely will become appropriate to slow the pace of increases while we assess how our cumulative policy adjustments are affecting the economy and inflation. Fed-ledamöterna var överens om storleken på höjningen. Den här gången och Fed har vid de tidigare två tillfällena höjt räntan i en allt mer aggressiv takt. Och I och med att gårdagens 75 höjning då är av samma storlek som i juni –så innebär det därmed inte en vidare eskalering av takten i räntehöjningarna. Och vi har med oss nu då SCBs makroanalytiker Elisabeth Koppelman för att kommentera Feds räntebesked. Hej, Elisabeth. Det blev som befarat en 75-punktershöjning. Vad är din första reaktion på utfallet? Ja, jag tror egentligen inte att eh, marknaden blev eh, särskilt upprörd över det utan Fed levererade precis vad man hade signalerat och precis vad marknaden hade eh, prisat in. Eh, Tittar man på vad Det viktigaste egentligen här var ju vad man signalerar framöver. Och då kan man å ena sidan säga att, att Powell höll ju dörren öppen för att det kunde bli ännu en sån här trippelhöjning eh, på nästa möte i september. Men jag tror att marknaden tog fasta på att man ändå mjukade upp retoriken lite jämfört med eh, föregående eh, möte. Eh, Fed kommer nu att vara väldigt databeroende och ännu viktigare var, som vi hörde i inslaget, att Powell öppnade för att man närmar sig en punkt när man då kommer att gå tillbaka till en, en mer normal takt i räntehöjningarna. Alltså 25 punkter och eh, där, där man kan liksom ta, ta och, och börja se liksom, avvakta lite och se den fulla effekten på data av tidigare höjning. och Det här tror jag var ett positivt besked för marknaden. För det har ju funnits en oro för att Fed är så fokuserade på inflationen att man inte kommer att ta någon hänsyn till tillväxten när man fått tydliga bevis på att inflationen är på väg ner. Men, men lyssnade man på Paul igår så, så pekade han också på tecken på att ekonomin är på väg att sakta av och sa att även detta är nånting som de kommer att eh, titta på inför eh, kommande eh, räntebeslut. Så de är inte fullt så mycket vad man ska kalla inflation nutter som marknaden kanske befarat och de verkar liksom se ett, ett, ett... närmar sig slutet på de här mest aggressiva räntehöjningsfasen. Och tittar vi på utvecklingen på senaste tiden så finns ju lite, lite glimmer i, i, i mörkret vad gäller inflationen. Inflationsförväntningarna drar sig nedåt bland hushållen och framförallt marknadsprissatta inflationsförväntningar. Råvarupriserna faller tillbaka. Det syns tecken på att de här leveransproblemen problemen eh, lättar. Eh, och det skulle ju öppna då för att Fed faktiskt kan minska på takten lite grann till kanske eh, tillbaka till 50 punkter i september. Och, och sen å andra sidan då också att Fed faktiskt också bryr sig om tillväxten även om man fortfarande har ett ganska optimistiskt scenario för hur ekonomin kommer att utvecklas. För, för Någonting som du var inne på och nämnde där, du, du sa det att Fed kommer vara mer databeroende. Vad, vad är det för data som man kommer att titta på allt närmare då? Ja, alla olika indikatorer som har att göra med inflationen blir naturligtvis väldigt viktiga. Eh, lönutvecklingen, inflationsförväntningar, förstås de inflationsutfall vi kommer att få. Vi kommer att få två ytterligare inflationsrapporter innan septembermötet. Eh, men han sa också att de kommer att titta på hur, hur tillväxten eh, utvecklar sig. Så det gör ju att Fed börjar bli lite mer framåt eh, blickande för det tar ju tid innan, innan räntehöjningar får en full effekt på, på eh, ekonomin. Så att det, det tyder ändå på ett lite bredare... Eh, Lite bredare. Och arbetsmarknaden naturligtvis är en annan sån, sån faktor. Och där var ju något som Paulo lyfte fram flera gånger att arbetsmarknaden är ju fortfarande extremt eh, stark. Det finns ju vissa tidiga tecken på att eh, efterfrågan börjar mattas lite grann men det är ju fortfarande väldigt stora obalanser. Eh, och det här blir ju viktigt för att Fed ska försäkra sig om att eh, nuvarande höga inflation inte biter sig fast i löneförväntningar. För då, då finns ju risken att man hamnar i en prislönespiral. Men där, på den punkten var Paul lite, lite optimistisk där och menade att ja, men arbetslösheten kanske inte behöver stiga så mycket innan, innan man får bukt med, med lönerna. Och det, det är ju en fråga som, man, som, som verkligen kommer att uh, testas framöver. Hur, mycket, hur, hur snabb blir avmattningen i ekonomin? Hur snabb blir avmattningen på, på arbetsmarknaden? Och, och hur, kommer det att räcka för att få ner inflationen till målet? För du var inne lite på det där om, om den här optimismen som, som Powell var inne på lite grann. Där. Och Wall Street steg tydligt under presskonferensen igår. Och kanske att man snappade upp just den optimismen där. <kör> Men hur skulle du säga att det här beskedet kommer att påverka marknaden framöver? Ja, det dämpar ju oron för att Fed är på en autopilot under, under många möten framöver när det gäller att, att få ner inflationen och att man ändå visar en flexibilitet och att man tar ett bredare perspektiv på ekonomin. Och, och det är ju positivt för marknaden. Sen är Fed och därmed marknaden väldigt databeroende och inte minst är det ju så att vi, vi är ju en Fed är ju händerna på faktorer som man inte kan kontrollera kopplat till råvarupriser, kopplat till energipriser och utvecklingen i kriget i, i, i Ukraina. Man ska ju minnas att vi tidigare trodde, det var, var ju en konsensus syn att inflationen hade toppat redan i mars. Och Så blev det ju inte. Och mycket beror ju på, på de här de energiprisökningarna. och Det är ju inte bara något som, som påverkar något priser på energi utan det får ju också indirekta återverkningar på till exempel matpriser men även, med även, olika, även bredare i, i ekonomin. Så att Får vi nya liksom, spikar uppåt i energiprisen, då, då, då kan ju kartan ritas om på nytt. Så att det blir ju viktigt för marknaden att följa. Och uh, Hur skulle du säga att det här kommer påverka oss i Sverige och hur Riksbanken kommer att agera framöver? Kanske inte så mycket för Riksbanken. Det här måste vara precis vad Riksbanken räknade med, med också. Och där, där blir ju liksom, huvudfrågan är ju hur klarar Fed av den här balansgången mellan att få ner inflationen och in, men göra det på ett sätt som inte kraschar ekonomin? Därför att vi är oerhört beroende av utvecklingen i, i USA-konjunkturen. Det sätter tonen på, i, i, i världsekonomin. Går USA in i en recession, ja, då kommer, då kommer Sverige att påverkas i och med att vi är en liten, öppen exportberoende... Eh, Ekonomi. Så det är ju en påverkanskanal. Sen en annan går ju via växelkursen. Det är klart att när Fed både höjer tidigare och snabbare än andra centralbanker det har ju ett stöd för, för, för dollarn och det är ju någonting då som, som, som pressar kronan å andra sidan och gör att, att svensk inflation drivs på av... av importpriserna. Samtidigt är, finns det ju andra faktorer också som spelar in för, växel, för växelkursen. Och, och har vi ett läge där aktiemarknaden ändå är, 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 lite, är lite lugnare på Fed, eh, ja då, då, då kan, kan kronan gå lite bättre. Så att det, det är en balansgång. Men mycket, det, det blir naturligtvis väldigt viktigt för Riksbanken att, att Fed klarar av den här eh, balansgången. Men däremot beskedet i sig i, i, i går, det tror jag inte kommer att ändra banan för Riksbanken på kommande möten. Tack så hemskt mycket, Elisabeth Koppman, för att du var med oss här i alla fall idag och kommenterade Fed-beskedet. Ja, Stockholmsbörsen stiger som sagt efter det här Fed-beskedet igår och Bland vinnarna så finns gruvbolaget Boliden som är upp runt 3 att på fastighetsbolaget SBB och även Kinnevik som båda stiger omkring 2 vardera. Just nu så är det 26 av 30 storbolag som stiger. till det två Telia, AstraZeneca, Getinge backar däremot svagt. Vi är tillbaka härifrån med en ytterligare nysändning klockan 13. Och fram till dess så kan du följa nöjesflödet precis när du vill på d.se. Så länge så tackar jag för mig.